filmer. Ja, vad ändå. Så antingen filmar du. Ja. Ska vi ställa bilarna där ändå? Ja, det är bra. Ja, det är bra. Då kanske inte ni kan störa på folk heller. Om polisen är här. Problemet är då, om vi problemet är då finns ni kvar här sen till media. Nej. Det är väl alltså. En svampstol i mitten.